Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag så tänkte jag att ni skulle få hänga med när jag och Lilo ska åka iväg på en liten roadtrip. Vi ska nämligen åka till Norrtälje där vi kommer att utgå ifrån och där vi också kommer bo på ett pensionat. För vi ska mysa, vi ska vandra, vi ska springa. Framförallt vi ska ladda batterierna och få lite ny energi. Jag tycker det är viktigt att kunna komma iväg lite ibland och bara mysa och ja, samla ny energi helt enkelt. Det är det bästa sättet. Så vi ska till Vigelsjö naturreservat. Ni kommer att se det där. Jag är ju lite, sen jag mötte de här vildsvinen i somras, så har jag varit lite rädd att gå själv i skogen. Jag vet, det är jättelarvigt. Men jag kan inte hjälpa, jag är skitskraj. Så den här delen av Roslagsleden är, tror jag, ganska vildsvinsfritt. Så det passar mig jättebra. Ni får se helt enkelt hur vårat dygn blir. Men jag tror att det kommer bli magiskt faktiskt. Eller hur, Lilo? Eller hur, tjejen? Eller hur? Så jag tänkte att vi ses i Norrtälje helt enkelt. Har jag ju gått fel. Jag var så inne i mina egna tankar så jag märkte ingenting. Men nu har jag hittat skylten Roslagsleden och vi är på rätt väg. Jag råkade dessutom gå åt fel håll in på ridväg. Men nu ska vi över den här bron och så är vi på rätt väg. Fjo! Typ 1 kilometer fel, men vad gör det? Vi är ju ute och njuter. Men det är så typiskt lilla Doris. Jag ska äta en sen lunch. Det är glutenfritt, supergott bröd med avokado, smör, det är vegan spread, tomat, chivré och ja, nu ska jag njuta. Lilo får de här, de tycker hon är jättegoda. Jag brukar köra lite olika från det här märket för att det har bra
energi för henne när vi är ute. Så det tycker hon om. Så det är inte bara jag som kan äta. Nej. Du är viktigast. Nu ska vi mumsa vidare. Plus att det blåser så mycket så jag ska inte babbla för mycket här. Då är vi på väg tillbaka. Så det är en timmes promenad tillbaka. Så himla mysigt. Hitta den perfekta platsen att sitta och fika på. Vi bara njuter. Okej, det är jättemysigt att gå in här, men den här trappen gillar inte Lilo, så att vi ska ta en ridväg istället. En väldigt nöjd tjej. 2 timmar härlig vandring. Nu är det dags att checka in på vårat pensionat. Kolla in. Jättemysigt. Här ska vi bo. Så mysigt. Och så har vi en liten veranda. Åh, vad härligt. Det här blir toppen. Men alltså, hur mysigt är inte det här? Pensionatet är supergulligt, de är jättetrevliga. Nej, men det kommer bli jättebra. Och nu är vi på väg in till centrum för att ta en fika. Så mysigt. Vi är tillbaka på rummet. Nu ska vi kolla på lite film. Och så har jag lite godis. Och sen så ska vi bara mysa. God morgon! Hej! God morgon, Lilo! God morgon! Du är ute och promenerar och har en riktigt skön morgonpromenad. Det är så otroligt vackert att promenera här. Varför vi åkte iväg på den här 24 timmars dejten jag och Lilo är för att jag behöver ladda batteriet och sen så vill jag ju vara med Lilo lite egen tid. Så det är riktigt, riktigt mysigt. Vandringen igår var magisk och haft jättemysigt på lilla pensionatet och promenerat in i stan. Ni har ju sett vad vi har gjort. Så nu ska vi promenera färdigt och sen ska vi äta lite frukost. I'm buzzing, let's drink up. You deaf look like big fun. Come on, let's get it on. Like that orphan gay song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we.
på rummet, kolla lite YouTube, mysa med Lilo. Sen ska vi packa och byta om för att ge oss ut på en löprunda. Så att vi ses helt enkelt i löpspåret. Tjoho! Då var det dags att köra 3 kilometer löpning. Fantastiskt. Snart framme. Går jag på 100 meter kvar. Det här satt som en smäck. Mycket snipp, kiss, paus. Ah, ljuvligt. En mycket snygg tjej. Ja, det var riktigt härligt. Alltså ni förstår inte hur mycket det här gör det här dygnet. Jag är så fulladdad, jag mår så himla bra. Och jag ska nu avsluta våran 24 timmars dejt med att åka och hälsa på min mamma och bonuspappa i Rimbo för att äta lite lunch. Så jag tänkte avsluta vloggen här. Har ni något så här bra tips som jag och Lilo kan åka iväg på och mysa? Jag funderar på Sörmlandsleden nästa gång faktiskt. Så vi får se. Men har ni tips och tankar och idéer så håll det gärna till. För att det kommer bli mer sånt här. Gärna ute i naturen och bara mysa. Hörrni, tusen tack för idag. Tack för att ni kollade. Glöm inte att gilla och prenumerera om ni inte redan gör det. Tack för att ni stöttar min kanal. Puss och kram! Ses i nästa video!